YouTube. Lämna en tumme upp och skriv en kommentar så lovar jag att berätta om hur jag misshandlat barn häromdagen. Alright. Det låter så mycket värre än vad det är, tror jag. Men också, svart på vitt, så var det som hände. Men i alla fall, jag har ju lite svårt för översittare, bullies och sådär. Mobbare, gör mig förbannad. Så, i måndags tror jag var, så att jag väntade på pendeln. Jag hade missat den första. Och sen, ja, satt jag bara i solen och väntade på nästa skulle komma. Och här sitter jag, typ där borta, 20 meter bort, sitter två, typ, fan vet jag, 13-åriga tjejer kanske. Sitter och latsar om sina telefoner och fnittar och du vet, jag som tjejer är liksom. Och stör inte någon. Man såg på dem att de kanske inte är de populäraste brudarna i skolan liksom. Men, you know. Ja, det är en sak att göra. Det ska jag förklara snart. Men i alla fall, strax efter det så kommer en buss. Och där hoppar tre grabbar ur. Som är misstänkta i samma ålder. Jag skulle gissa att de går på samma skola. Kanske något år äldre. Man såg dem, den ena, deras ledare så att säga, riktig jävla översittare, svin, jävla ful var han också, du vet, lite halvfet, sån jävla, bully, du vet, som bara trycker ner folk för att få en bättre själv, en sån jävel. Så han går runt om en basketboll och bara studsar, du vet, såhär, hotfullt, du vet, fram sina polar, du vet, och hotar, du vet, såhär, såhär, mot ansiktet, du vet, med bollen. Det blir det. Typ sådär. Så tittar på honom, vilken jävla bögunge alltså. Fan verklig. Ja, han hade ett väldigt punchable face, so to speak. Så. Och sen så ser de här två tjejerna som sitter där. Och så ser jag hur de pratar med varandra och de bara, ja det är de liksom. Och sen går han dit och börjar trakassera dem. Och du vet, studsa bollen så skitnära dem. De bara, sluta! Så bara, du vet, håller på att hota dem också. Och försöker liksom ta deras telefoner och skit. Och bara, skitäcklig. Så jag fuckar ur. Blir skitsur. Och bara går fram och bara, vad fan gör du? Lägg av! Jesus Christ, låt dem vara. Då bara tar han sin jävla basketboll. Och gör sådär mot mig också. Bara, du vet, mot mitt ansikte. Så jag, smart som jag är. Vuxen. Som jag är också. Tar bolljäveln av han. Skickar den i hans ansikte. Plockar den. Du vet, jag studsar den i hans feja. Tar den igen och så bara suljar den. Långt som fan bort. Så den landar i en buske. Han bara står där och bara. Jag bara, för fan, sluta vara en jävla fitta. Han spolar typ skrattade åt honom. Jag misstänker att han är liksom. Inte så jävla schysst mot sina kompisar heller. Den där dynamiken. Ja, jag har sett förut bland pojkgäng och tjejgäng också för den delen. Men i alla fall, så det var det som hände. Så gick jag till pendeln bara. Sen kom de några minuter senare efter på samma pendel. Såg jätte skamsna ut. I alla fall, det hände. Och det är jag lite. Jag både skäms och lite stolt över det, ska jag känna. Jag förtjänar det. Så ni fattar inte hur. Jag tänkte liksom den äckligaste ungen du kan tänka dig. Han är det. Du vet. Förhoppningsvis kanske han blir lite övermjukare. I alla fall, så det är jag både stolt och skäms över. Ja, yeah, det är vad som hänt mig den här veckan. Utöver det, fan, jag har en skitdålig hår och hy. Dag eller period nu. Det är också en sån grej som gör att jag inte gör videos. För jag känner mig ful. Och då skiter jag bara liksom. Barambam. Och så har jag blivit lite tjock. Men det syns inte nu. Men jag blir så smalfet. Det är skit oattraktivt. Tycker jag. Ja. Jag måste börja träna. Någonting. Jag käkar fan skitbra nu för tiden. Men nu har det blivit så här svinjävla lugnt på jobbet igen. Så jag rör på mig alldeles för lite. Och då blir jag ur form.
papper var du i form. Jävligt vad snygg. Ja. Det är typiskt jag-grej att bara tro att jag är fet, men jag kanske inte alls är det. Men... Skitsamma. Jag har gått upp på fulla stället och säkert 15 kilo sen jag blev vräkt. You know? Så det är bra. Det behövdes, misstänker jag. Ner då. I don't know. Jag har varit jävligt fast i mitt huvud. Jag var fastnad i tankar. Lite depressed sen Robin dog. Så har jag börjat begrunda livet lite annorlunda och så på många, många sätt. Och så fastnade jag lite i det där. Jag menar, det är svårt med sorg. Man vet inte riktigt hur man hanterar det. Eller du vet hur man... Man vet aldrig hur man mår liksom imorgon i det. Jag är okej liksom sådär. Det är inte att jag går ner, men det är bara... Jag är lite annorlunda än vanligt. Och i vanlig ordning så tycker jag att världen suger och är väldigt, väldigt läskig och obehaglig och hopplös. Men jag jobbar på det med. Och så fick jag göra muskler. Yeah. Så, ja, sorry att jag inte är mer aktiv här. Men YouTube är verkligen svinjävla tråkigt. Verkligen skittråkigt är det. Som kreatör. Som influencer. Jävlar, jag ska hem och raka mig sen. Raka mig och hudvårda ska jag göra. Jag gör mig snygg. Så jag känner mig snygg. Då mår jag bättre. Jag skulle passa som asiat. Hallå. Bracky. Sådana mer hänt då. Jag tror fan jag har skadat mig den här sommaren. Jag berättade ju här om månaden om att jag sabbar revbenen. Det var säkert, det hade jag säkert ont i månad eller någonting. Och sen precis när det blev bra, då lyckas jag, smidig som jag är, trampa snett utav helvete på jobbet när jag typ skuttar ut ur kontoret. För jag skulle ut på lagret och göra någonting. Så bara hoppar jag ut, så bara landar jag snett som fan. Och så bara stukar jag foten så in i helvete. Så jag kunde typ inte gå på 2 veckor. Så jävla typiskt mig alltså. Jag är så fucking clumsy. Vissa gånger. Riktig jävla sopa jag. Det lär mig aldrig heller. För att jag är inte rädd för att göra mig illa. Så jag gör mig illa som fan. Skit ofta. Jag skär mig jämt. Bo ihop med mig, då får du räkna med att det är blodspår liksom, på allt. Så det är ganska sexigt. Men i alla fall, stuka foten. Skitskönt. Fortfarande lite ont. Men jag kan gå i alla fall normalt utan att halta och så här, så det är skönt. Det var typ en månad sedan. Men jag var röntgen och grejer och inget var brutet som tur var. Inga... Vad heter det? Skitsamma. Fraktur heter det. Ingen fraktur. Boom. Fan, medical terms. Något jag kan så är fan allt. Fan, jag var på sjukan så träffade jag en av mina favoritföljare. Det var roligt. Som jobbar där. Det var kul. Att få ett face. Träffa personer på riktigt. Det var roligt. Så fuck yeah! Jag gillar hela tiden, går skitbra. Fan, har mer hänt då. Fan, just det, det är grejer som har hänt som jag inte har berättat. Fan, jag blev nästan knivad i somras för en och en halv, 2 månader sedan av en kompis faktiskt som spårade ur lite grann drog kniv och hotade mig och grejer. Så det var lite obehagligt, men det gick bra. Ingen kom till skada, i alla fall inte jag. Mer än så orkar jag inte prata om incidenten.
Jag är sorglig för jag gillar snubben som fan. Men det är svårt liksom att komma ifrån en sån här grej. Ja. Yeah. Jag vet inte, jag har inte så mycket att prata om idag. Jag är trött som fan. Lite... I don't know. Lite låg. Men sommaren är över och det suger. Det är fan kallt och grejer igen. Det är fan sucks, dude. Det kommer hösten och den suger. Och folk som säger att den är bättre än sommaren kan fan dra åt helvete. Ni har fel. Ni har fel. Och ni är själviska. Som inte tycker om när andra mår bra. Sommaren är bäst. Sluta ljug. Man kan ju fan vara utomhus jämt. Det är skitskönt. Det kan man inte när det är kallt. Jo, om man klär sig så kan man faktiskt det. Jag tycker inte om att klä mig. Jag tycker om att klä av mig. Det är roligare. Är det någon som har lyssnat på The Warning eller? Förutom jag. Fan vad bra de är. Henne ska jag bli ihop med. Sången. Sångerskan. Nej, det ska jag inte. Walk on water, find me someone to blame. Fy fan vad tråkigt det här är. Jag sitter på jobbet nu och jag har... jag kom 7. Jobbade. Nu har jag gjort liksom allt. Hela dagens arbete. Skitsakta. Och jag var klar. Klockan 9. Då hann jag dricka kaffe och äta mackor också. Och röka 2 gånger. Så jag är stressigt nu. Jag är stressigt. Nej, jag har bestämt mig för att jag ska byta jobb. Helt hundra nu. Så vad det blir för något, det får vi se. Och vart det blir, det får vi också se. Men jag har lite planer och jag har lite idéer som jag inte tänker berätta. För att skryta om sina planer är efterblivet. Det är bättre att imponera med resultatet sen. För de som vill. Liksom. Det är smartare. Så skryt inte om era planer. Flexa med resultatet sen. Boom. För annars gör man bara bort sig. Om man bara skryter om hela det man ska bli. Och sen bara blir man inte det. Det är pinsamt ju. Vad var det med jag tänkte säga? Yeah. Alltså jag skulle vilja snacka lite mer allvar här. Du vet att snacka så här riktiga grejer. Alla samhällsissues och sånt där. Men jag, fan jag orkar inte. Människor är för stupid. Och jag orkar inte prata med idioter mer. Jag har spenderat så jävla många år av min tid med att bara slösa visdom på fucking mongoloids. Det kanske låter lite narcissistiskt, men det är faktiskt sant också. Jag kommer alltid på det för sent också. Fan, jag funderat ett halvår med att prata med den här hjärnan. Som bara låtsas förstå vad jag säger. Det är en real life alltså. I don't know. Jag tror att jag skulle behöva en co-host på den här kanalen. Någon att bolla med. Någon som är rolig liksom. Som funkar ihop med mig. Någon sån skulle jag behöva. Men det var ändå någon gång kanske. Vi får se vad som händer. YouTube är en jävla avlopp. Och det är skitsvårt att finna motivation till att göra någonting här. Ska ni veta. Men skit i det. Nu har jag i alla fall gjort en video. Och jag hoppas ni mår bra allihopa. Jag tänker på er också. Jag mår faktiskt ganska bra också. Det är bara... You know. Jag har mycket att tänka på som vanligt, för att jag tänker väldigt mycket. Men, jag mår helt okej.
Och jag hoppas ni mår bra också. Tack för att ni tittar. Och glöm inte att lämna en kommentar och en tumme upp och subscribe om ni inte har gjort det. Så där, ta hand om er. Så hörs vi och så ses vi. Stay black my babies. Hej så länge.